Du är inte så bra på bilmärken, va? Hej. Hej. Vill du någonting eller vad? Alltså jag har tänkt på det här och Alex säger att ett förhållande som är ungefär 80-85% rätt är liksom helt okej. Men jag tycker att det är alldeles för lite. Jag känner bara att det måste vara mer än 80-85%. Jag säger inte 100 för det går säkert inte. Det är säkert helt omöjligt. Det finns säkert ingen som har det. Men åtminstone mer än 85%. Kanske 90%. Det är ju superromantiskt faktiskt. Grynet, jag vill inte vara med dig. Trots att du är som du är, utan just för att du är som du är.